volle gas. Drar du upp blåljusen nu? Ja. Yeah, he's Benjamin. Why is he driving so slowly? Or is it not slow? It feels slow. No, why? Do they have speed cameras? Oh, nu händer det sånt där. Ja, det är dumt. Om man drar förbi på innersidan. What are they doing? William! Oh my god! Oh, please! So now we will pass by the door. Yes. Oh, they're coming. What? Vad med upp spel. Here we have the driver. Det luktar bränt här. Gebrantes rifle. Det har varit Kristen på att gospel om vilka har virket. Ja. Två flippar av någonting. Ja. Ja.